Sitting, sitting, sitting. No intresse för någonting. Really? Ja, visst. Ja, lilla Gunnar. Ja, Gunnar. Han har alltid varit någonting av en enstöring. Ja. Tycker bäst om att sitta ensam för sig själv och tänka. Ja, inte sant, Gunnar? Ja, ja, Gunnar är verkligen en, man kan säga, en lyssnande typ. Mm. Ja, och man får passa sig. Ja, så. Det finns öron. Ja. Ja. Plötsligt kan det komma upp saker som han har sagt för månader sedan. Tänk. Ja. Ja. Vad ska vi hitta på åt dig, Gunnar? Va? Bertil! Gunnar! Bertil! Bertil, så trevligt! Det var väl alldeles ut mig. Du, så kan vi prata och ha det lite lugnt. Ja, jag tror, förstår du, tyvärr är det nog så att Bertil måste bort. Ja. Ja, det är någonting som de har bestämt för mycket, mycket länge sedan. Ja. Det är ett möte de ett ska ha. Ett möte? Ja. Men då kan ju Gunnar gå med. Det var väl roligt, Gunnar. Nej. Kom då, inte så otstrekt, men det var väl roligt. På med skorna, glöm inte fötterna. Gunnar. Nu kunde du inte följa med Bertil, förstår du, därför att han skulle på ett internt möte med sina kamrater. Ja. Nej, men nu blev du ledsen. Nej, tvärtom. Så ska det låta. Ja, men det var fint. Spotta in näfarna, det var bra det. Titta, nu var han duktig i alla fall. Visst. Nu ska jag hämta lite kaffe.